Alltså John Guidetti är så jävla dålig. Vem fan tror han att han är? Ja, han är så dålig. Han borde verkligen inte spela i landslaget. Han är så dålig. Så dålig. Vad tjena grabbar? Oh my god! Här sitter jag på en bänk och välkomna till en ny cringe video på den här jävla skitkanalen. Idag så ska vi köra fotboll eftersom att vi fick slut på idéer. Och eftersom vi ska spela fotboll, vad ska vi göra? Jo, vi ska skjuta straffar. Glöm inte att tumma upp videon, glöm inte att tumma ner videon. Så ja, kör vi. Du med i samarbete med Handskar och Benjamin Hacker. Okej. Okay. Wow! Konfron! Wow! Åh! Oj, sant då, oj, sant! Nej, det låter över! Glöm inte att skriva haskommentarer på den här videon. Ja. Det är du va? Ja, alltså hur många här har sett det egentligen va? En. Är det bara jag? Mm. Bara om ni är dåliga. Passa på länken här. Va? Jävla vad hårt! Jävla vad hårt! Alltså, jag kommer fucking fejla, jag lovar! Ja! Yeah. Satt man på räkningen! Oh my god! Oj! Lucky! Oh! Lucka save! The goalkeeper skills is coming back! Var riktigt fin face on! Hojsan dojsan! Mm. Får vi se hur det går. Hojsan dojsan! Det blir fint! Ja, väldigt. Just det, jag skulle bara berätta. Försten till fem också. Mm. De här är så jävla dåliga så de har inte gjort ett enda. Men jag har ju faktiskt gjort ett. Så dåligt. Jag svettas som en gris. Alltså det där, det där, det där. Förlåt för att det blåser. Det är inte mitt fel men ja. Jag måste ju säga det för att annars kommer alltså ungarna kommentera att det blåser. Så det är bara bäst att säga det. Jag är sam då, jag är. Det här är så jävla idiotiskt dåligt. Ja, det är det värsta jag sett. Det är mutt, nej jag skojar bara. Gud! Oj, oj, oj! Oh my gosh, vilken dåre. Jag tror den går där. Ja. Ja. Ja, oh, Hilme 2. Ja, nu är det dags för baconrottan. Ska han skjuta eller inte? Han sköt. Alltså, fy fan! Vad är könsorganet? Manliga könsorganet! Vilken mål! Vilken målen? Nej, just det, jag ska fan igen! Jag tror fan vi kan vara... Ja, jag vet inte. This is great! Oj, oj, oj. Ah, fuck, vad blött! Oj.
hitta på då? Hilmer har 2, Erik 1, jag har 2 och Merke 0. Mm, det är bra. Kör nu Hilmut 1. Nej. Yes, bra. Bra Merke, clickbait. Ja, just det. Om ni undrar vem John Guidetti är, så är det han där borta. Det där är då John Guidetti som är med i våran fotbollsvideo. Men ni ska och han har 2. Eller? Jo, ja. 2. Glöm absolut inte att köpa Benjamin tröjor. Väldigt fina, bra material och väldigt sköna varma på vintern. Oh my gosh, look at her. Oh my gosh, look at her fidget spinner. Det där gick bra. Japp. Okej. Alltså Hilmer, alltså det är inte roligt när du inte ens försöker. Vad gör de där borta? Och han den 4 också. Jippie. Så det här är det. Jag kan vinna nu. Jag vet inte, men jag tror det. Nu fan ska jag vinna det här. Nu ska jag visa vart skåpet ska stå helt enkelt. I mål. Oj, oj, oj. Vilken tabbe av målvakten. Det är verkligen bra prestationer. Vi har den vinnaren. Vi har den vinnaren.